har berättat någonting helt otroligt. Men det är faktiskt sant. Jag fick ett tips om en rutig snitt som skulle passa mig galant. Jag har så svårt med tjejer, men charm den är inte så bra. Så jag klev på bussen nere vid Slussen för att köpa en på stan. Tack för ditt tips om en rutig slips. Nu sitter jag inbakad här i gips i ett par tre månader. Jag tror jag donar. Tack för ditt tips om en rutig slips. Jag tände till och det var vips. Så fort jag visar mig i förutnämnda slips. Slipsen stolt kring halsen gick jag på dans i folkets hus. En vacker flicka log och sa till mig, har vi inte setts förut? Vi dansade hela kvällen, tätt tryckta till varann. Och när dansen var slut, då gick vi ut tillsammans hand i hand. Tack för ditt tips om en rutig slips. Nu sitter jag inbakad här i gips i ett par tre månader. Jag tror jag donar. Tack för ditt tips om en rutig slips. Det tände till och det var vips. Så fort jag visar mig i förutnämnda slips. Hon bjöd med mig hem på fika. Jag kände ett glädjerus. Att allting hade ordnat sig så bra. Min tillvaro var ljus. Vi hade skönt i ett par timmar. Då plötsligt med en skräll ytterdörren slogs igen. Hennes man kom hem och hissa om han gav mig en smäll. Tack för ditt tips om en rutig slips. Nu sitter jag inbakad här i gips i ett par tre månader. Jag tror jag donar. Tack för ditt tips om en rutig slips. Det tände till och det var vips. Så fort jag visar mig